Anna, tycker inte du att den här pinnen är lite för lång? Ja, det beror ju på om man ska använda den. Ja, jag tycker den är lite för lång. Jag skulle vilja ha den lite kortare. Jag var nere hos teknikerna och fick ett verktyg. Vad brukar du använda för verktyg när du ska ha av en pinne? Såg. Såg. Just det, för jag fick den här. Tror att det kan gå. Konstigt. Ja, men jag tänker att om man lägger pinnen... Och så kan jag kanske slå, men då måste jag hålla emot. Jag tar en tidning och så slår jag. Är du beredd? Nej. Hallå, ja, nu kör vi. 1, 2 och 3. Ja, vad tänkte du där? Ja, nej men, eller jag tänker att om jag tar den här och sen... jag har pinnen och sen tar jag en tidning och ska vi se. Och sen så slår jag. Är du beredd? Ja. 1, 2 och 3. Ja men, det funkade ju. Tada! Man kan faktiskt slå av en pinne med en tidning och det beror på att luft väger ganska mycket. Över en kvadratmeter på marken så finns det 10 000 kilo luft. Så ovanför den här tidningen så finns det 2 500 kilo luft upp till atmosfären. Men lufttryck känner vi ju bara av när det är lägre lufttryck på ett ställe och högre lufttryck på ett annat. Om vi åker upp flygplan eller dyker ner under vattnet så kan vi känna de olika trycken i öronen. Så här, mycket luft ovanför. Ingen luft under. Och sen när jag slår så försöker vi få upp hela den här tidningen. Och då blir det jättemycket luftmotstånd. Så att vi faktiskt kan slå av pinnen. Men du hade ju rätt. Det hade ju blivit en bättre metod att ta en såg. Men det här är ju ett superspännande experiment att göra med lufttryck. Och det tänker jag att ni gör hemma.